Ja, så här, det är inga konstigheter. Det är en liten studio, vi är fyra pers och du vet, det är som det är. Men det är ju intimt och så här webb-tv eller som lågbudget, inte som dina produktioner. Nej, men det här är inte lågbudget. Jag tycker det är så här det ska vara. Det är ju charmigt tycker jag. Säker? Ja. Jag tänker att du är liksom van vid att du ska ha liksom blanka golv och studio, publik och så sminkös som sminkar i pausen. Oh, nej. Nej, men alltså det är så här typ när vi spelar in också. Det ska ju se ut så här. Det är säkert. Det är inte så här att du liksom kommer in och du har passoppar som kommer in och här har du dadlar och russin och druvor och sån här skit. Liksom. Nej. Otroligt patetiskt det du håller på med. Vadå? Skäms på dig. Skämmes. Hej och varmt välkomna till succéprogrammet Schulman Show som finns här digitalt på webben aftonbladet.se men också på Twitter ska jag säga nu innan jag glömmer bort det. Vad är vår adress? Kallar du den? Ja, ett Schulman Show. Ett Schulman Show, exakt. Det är inte så svårt. Nej, det är inte så svårt. Och detta är Marcus Larsson. Jag skulle egentligen sagt välkommen först till Hanna Widell, för det är någon kamerainställning. Ja, okej. Okay. Ja. Välkommen Hanna Widell. Tack. Kul att ha dig här. Ja, det är väldigt roligt väl att vara här. Välsminkad idag. Väldigt, jag har aldrig varit så sminkad som idag. Rent pudermässigt. Som en kaka. Så om du börjar flagga, liksom stora flagor så här, så blir det förvånade. Nej, eller rädda. Inte jag heller, det märks inte. Du har aldrig varit vitare än vad du är. Nej, nu är vi där igen. Nu är vi där igen. Ja. Men det ska vi inte dröja vid. Vi pratade om det här förra gången när den här gästen var här också, tror jag. Gör du det? Ja. Hur vit du är. Ja. Detta är nämligen ett återbesök. Ett av få i Schulman Show. Den här mannen var gäst i vår första säsong, avsnitt 3, när vi var helt nya. Då var inte du med Hanna, men det var du. Du minns honom? Ja, jag minns honom. Trevlig prick. Ja. Mm. Det är som ett självspelande piano kommer knalla in här och göra den här showen bra igen. Ja, men vem är han egentligen? Det är det jag undrar. Ja. Jag har skrivit en liten text här till honom. Vi drar på vår musik och så läser jag innantill då. Du är på tv. Du är programledare. Du arbetar på Sveriges största kanal. Och på den kanalen är du den självklara kungen. Det är en enkel sak att hylla din karriär. Men vi kan väl dröja lite vid din person. Det finns en ljuvlig värme i dig. Du är grundgod och härlig och medkännande. Mysig. Det är dig man vill ringa när man bråkat med tjejen. Man vill inget hellre än att bli din kompis. Det är en stor ära att ha dig här, David Helenius. Välkommen. Ja, vi ska också be dig koppla in dig omedelbart för annars hörs du inte alls. Det är den bilden man har av dig David, att du är så härlig. Det finns ju ofta en bild av att så här, när en kändis blir framgångsrik så blir den omedelbart lite otrevlig. Tänk Gardell eller så. Just det. Han har alltid varit känd, så alltså måste han alltid ha varit på ett sätt. Ja, men han är ju rätt svår. Varför har du kunnat fortfarande liksom vara en vettig person? Ja, men först ska jag säga på riktigt, om du menar allt det var ju faktiskt, man blir ju glad på riktigt faktiskt när någon säger sådär, även om du kanske drog till lite extra. Men jag kan faktiskt säga, i somras så kom jag på just det där, för att jag tycker att det blir ju väldigt mycket sådär att folk blir jävligt hårda och kaxiga just faktiskt i någon slags framgång, kanske inom så här media, om man ska kalla det för, alltså tv och artister och sådär. Jag har lite exempel på sådana sen som jag ska dra. Och då kom jag på så här, men jag kanske också är lite så här, så jag sa faktiskt till min fru René, om du märker att jag börjar tycka att jag är lite skön, ja, så måste du säga, liksom säga till. Ja. Hon bara, ja men jag kan märka att du, så här, ibland. Vad är det på den på en gång? Nej, men, ja men lite grann sådär, men det finns ett undantag där, om jag dricker två flaskor och se. Ja. För då tycker jag också att jag är lite skön. Då hade liksom den där texten. Den är liksom, men det gills inte riktigt. Men jag vet inte vad det beror på. Jag tror att jag är väldigt allergisk och tar illa vid mig när jag märker att folk inte är så mysiga. Mm. Om jag ska vara helt ärlig. Mm. Vilka så, då till exempel? Säg, kändisar som du tycker. Nej, men alltså jag tycker... Nej, inte mysiga lite, men det är väldigt skillnad. Det som är häftigt nu när vi bokar gäster till våran talkshow, så märker man ändå liksom vilka som ändå så har någon slags så här självklarhet och ja, men värme tycker jag. Mm. Vi har ju Fredrik Reinfeldt som ska vara med i år igen. Och vi ringer inte direkt till honom, men vi har liksom fått en kontakt med honom och hans presssekreterare. Så att om vi skickar ett mejl, då får vi svar
alltså efter en halvtimme. Han är ändå statsminister. Mm. Micke Nyqvist, man ringer direkt, han ska vara med i första programmet. Och vi spånar och vilka grejer ska vi göra och lite sånt där. Mm. Sen är det ju svårare att få kontakt med Carola och Lena Philipsson. Det kan jag tänka mig. Ja. Så, det jag har rätt lätt för faktiskt kontakt. Det kanske beror på liksom killar, tjejer. Ja. Nej, men jag tror att det är så överlag att det är så här att... Nej, men jag tycker att det är väldigt skillnad. Det är ju underförstått när man då gästar varandras talkshower att så här... Ja, jag kommer till din och du kommer till min och så här. Det är lite så här, så är det ju att man vill, ja, absolut. Så jag blev då, jag bjöd då David när det var för 2 år sedan eller så till Showman Show och så, yep, sa jag självklart David så kommer jag att ställa upp för dig när du ringer mig för att komma. Det sa jag, minst du. Ja. Yep. Sen har du inte hört av dig. Nej. Men det är faktiskt helt sant. Och nu är det alltid skönt när man kan vara lite ärlig och så där, och det, man tror att man just här tror jag att du får bestämma ganska mycket. Det tror jag, för det känns som så. Och det är därför jag tror att det är genuint bra. Jag gjorde min första säsong på något talkshow förra säsongen som jag tycker helt själv var helt okej. Okay. Men det är en skillnad när man gör så här TV4. Undviker du lite grann ämnet, märker jag? Nej, jag ska komma till det. Ja. Jag lovar, förlåt att jag svarar TV4 långt. Ja. Men just det där med gäster, då är det, alltså det är så jäkla noga. Och det är så här, jag har ju massa namn som så här, för jag tycker så här, jag tror att det är, i Sverige att göra en talkshow, så tror jag att det är viktigare att det är kul. För när man säger så här namnet, så här, alltså stjärna, uh-huh, då är det så här, oj, kommer hon? Sen ska vi fan hålla en kvart. Uh-huh. Så då är det ju roligare med liksom, så jag har ju massa roliga förslag, men där är de väldigt så här, så helt ärligt, förra säsongen så hade vi, det gick inte. Vi hade absolut du ville, men dina chefer bara... Och nu ska jag vara helt ärlig, den här säsongen är inte helt omöjlig. Den här säsongen är inte alls omöjlig om du vill fortfarande, om du inte är långsint. Om jag har tid då kan ja. Vi väljer mellan dig och Jonas Gardell, vi får se. För nu ställer ju Alex frågorna här till dig. Mm. Kommer du vara så här, notera detta och sen så här, ge igen lite? Eller liksom, hur kommer du göra ditt frågeupplägg? Ja, men det, jag tror att det är så där med Alex. Antingen så blir man ju hans vän eller fiende. Mm. Men jag, än så länge så känner jag mig mer som vän. Så jag känner mig inte hotad på det sättet. Det är bra. Det är ju så nämligen att om en vecka på fredag har du premiär på Helenius hörna igen. Som går nu perfekt i tid. Direkt efter Idol, visste ni det? Åh, vad härligt. Och det innebär ju miljonpublik. Och, hoppas det. Ja. Det vill säga, ni tar en halvtimme in i Skavlan. Ja, precis. Och det är ju ett bekymmer. Så vi är absolut ett bekymmer. Vi kallar oss Lillskavlan lite grann. Har vi. Ja, det får man ju ta. Nej, men man får ju tänka att man måste... Att det blir ju en talkshow bara för att man sitter och pratar. Jag skulle helst också på riktigt bara vilja göra en sån här. Jag tycker en talkshow ska vara så här. Vi gjorde ju sån här program på ZTV och man älskade det. Och sen så fick man familj och var tvungen att... Vad hette det på? Nej, vi hade ett som hette Ventil. Nej, som, ventil. Som jag fortfarande tycker är så här... Ja, som jag tyckte var bra. Jag var med, jag var gäst. Ja, du var gäst. Olle Palmlöv var arg bisittare som är ungefär. Precis. Men det får man inte riktigt göra. Och sen säger man att Skavlan, och man jämför det med alla slags talkshow. Men där är ju så här, berätta, du tänkte hoppa när du var liten. Och det frågar inte jag, utan jag håller fortfarande på. Så här, kan du ge? Så här, håller på och kör på tvåan och motorn bara skakar. Liksom, och så här. Men känns det inte lite jobbigt att gå... Är det en bra tid, tycker du? Nej, men det är nog bra tid på det sättet, för det är fortfarande så att... Folk byter inte program efter... Nej, och sen så är det ju fortfarande så att jag gör ju inte det där liksom, berätta om... du tänkte ta ditt liv och så. Man skiljer sig väldigt mycket åt. Och sen har vi våra peruker. Du mycket och klä ut dig och sådana saker. Ja, det är ju peruker du skit. För då vinner du ju alla barnen, ja, man hoppas man ska säga, och tonåringar. Och det kan jag tycka är lite fegt att man ibland är den bästa. Det var därför jag sa det här. Mm. Det finns något härligt och rent i det. Så att ibland så tänker man fixa inte. Man bara blir för gammal för att ha... liksom peruk på sig. Nej, fast du är ju så sjukt rolig. Jag såg något på humorprogram där de ligger på golvet och improviserar också. Liksom, jag tänkte så, fan, men för gammal. Ja, just det. Ja, partaja, ja. Alltså, jag tror, där börjar jag också känna när jag sminkar mig. Vad fan, jag vet inte. Vi ska komma till det sen, men vi har ju kört igång Vickan och Daniel, jag och Peter Magnusson lite grann. Ja. Och framförallt när jag ser Peter Magnusson som Vickan tänker jag så här, fan, det har gått ett par år. Vi kanske kan visa upp det här nu, det var en bra övergång till det. Det är ju ändå så att ni gör en comeback för du spelar Daniel Westling, vilket du har gjort förut i Hebba Briba. Ja, precis. Och Peter spelar Victoria. Ja. Det här antar jag kommer bli en följetong. Vi kan då exklusivt anta att det är, visa absolut, detta. För första gången i media, så här ser det ut en vanlig kväll i sängen när de får beskedet om att de ska få barn. Just det. Hej gumman. Vi behöver inte ligga mer. Vadå? Ska vi inte ligga med? Jag kissade på stickan och det blev ett kryss. Vet du vad det betyder, Daniel?
Men vadå, är du sjuk, gumman? Nej, men dräktig. Vi ska bli föräldrar. Ska vi bli föräldrar? Ja. Jag visste att jag hade bläck i pennan. Ja. Vi ska få en son, gumman. Eller en dotter. Ja, mm. Ja, ja, absolut. Mm. Ja, jag är min tjej också. Mm. Ja. Mm. Ja. Det är fantastiskt. Vad är det, gumman? Är du glad? Okej. Okay. Vad säger du? Jo, jag sa att det här är det lyckligaste året jag har haft i hela mitt liv. Ja, men det är också lite... Jag vill vänta lite rörd. Ja, det är bra. Det var inte odelat bara humor, det var också lite drama och värme. Ja, det där, precis. Ja, det... Såg att åren hade gått på vickan där. Ja, visst gör man det. Ja, det är många kvällar på mamma sent. Ja, många kvällar på Rish så ska vi ändå inte gifta oss. Men det, vi försöker göra det lite gulligt ändå. Det var lite som att Daniel hade fått en mamma. Ja, ja, jag vet. Han är så stor, Peter, också. Är det här är väl kontroversiellt, antar jag. Kommer folk bli, kommer hovet rasa nu igen? Ja, visst är det. Jag undrar verkligen. Ja. Det är det som är lite... Men man är när de rasade sist, hur rasade de då? Men vi vet ju inte. Tidningarna skrev ju att de rasade. Och sen sa kungen någon gång upp med sin 50-årsdag att det var lågt. Ja, men vi vet ju inte. Men de har aldrig liksom kontaktat dig. Och det är väl det som jag tror, så att man har hört att de också blev ledsna och allt det där. Men, och skulle någon höra av sig verkligen på riktigt, så då är det alltid man gör en parodi och säger så här, vad fan, det är inget roligt, kan du sluta? Då vill man ju inte riktigt fortsätta. Nej. Men här, de gör ju inte det. Har du aldrig, det har aldrig varit så att du har träffat någon av de här på Rish eller att du har gått på dem på stan eller så? Nej, men alltså det finns någon historia om att Peter, när han spelade teater på Fjäderholmen, träffade Vickan och Daniel som var och tittade på hans föreställning. Mm-hmm. Och som sen också så här kom fram efteråt och bara hej, hej, och sa att vi har sett, och de var inte så sura. Och frågade om han ville hänga med och ta en öl. Nej! Va? Och vet du vad han sa, Peter Magnusson? Nej, det går inte. Varför det? Jag vet inte. Han skulle göra något annat. Jag tror det. Men han skulle bort någonstans. Och jag tror att jag då, så här, men då skulle han det. Liksom. Jag tror inte att det var inget. Mormor fyllde inte 80 eller något sånt heller. Utan, men han gjorde, det tyckte jag var lite synd. Ja, det var lite synd. För det var inte så att Fredrik och Filip frågade om han skulle ta en öl. Utan det var ju faktiskt... Ja, men det. Sa Vickan verkligen så här, ska vi ta en öl? Nej, de frågade, de skulle gå och förtära. Nej, de skulle gå och äta på den här, om det blir till Stockholm, på Fjäderholmsrestaurangen. Och de var inte sura på honom och sådär. Men annars så har vi inte träffat någon. Ja, Kristina har också träffat Silvia en gång som sa det var väldigt trevligt att träffas. Och bara hälsat när hon spelade någon teater. Så att jag tror spontant inte att de har tid. Att Silvia kände igen den överhuvudtaget. Nej. Men sen känns det med Silvia. Men sen vet jag inte, jag träffade Leif G.W. Persson på någon konstig fest för några år sedan. Som sa att han då... Ja, kände kungafamiljen lite grann. Carl Philip var väldigt ledsen. Ja, men det kan man förstå. Jaha. Är det någon som ska bli ledsen där, Syrian? För han är ju så totalt pantad i era sketcher. Ja, jag håller med. Och det är också lite fantasilöst. Han är inte med så mycket nu. Utan det är ju det som är ett problem när man gör perukhumor. Och inte helt 100% bra på det. Men om ni skulle göra nu kungen riktigt smart, då skulle det också bli väldigt humoristiskt. Det här är jätteintressant. Vickan och Daniel, de tycker att det här är helt fint. Silvia tycker sig inte berörd. Kungen säger att det var lite tråkigt. Men den som har tagit dela upp är alltså prinsen. Enligt Leif G.W. Persson. Det är inget sanningsvittne. Nej. Det har aldrig varit. Men jag förstår. Inte. Nej, det är det inte. Och han är inte ledsen, för ni har skojat med honom också. Nej, men han tog också lite upp att Petra hade gjort honom. Ja, precis. Ja, du ser, fan, vi måste förbättra oss. Det är väldigt roligt. Jimmy Persson sa att han hade signerat 4000 böcker under hela bokmässan, vilket ger vid handen att han borde ha stått där då dygnet runt och gjort en bok var nionde sekund. Mm. Ja, det är alltså omöjligt. Det går inte. Aha. Han måste ha somnat. Ja. Vi kollade lite i arkiven på efter klipp med dig. Du har varit i tv länge, David. Du väldigt länge. Det är pyjamas och allt det där som vi älskar. Det var ändå ni som satte den typen av humor. Det var inte Filip och Fredrik eller så. Det var ju verkligen ni som satte den här typen av dolda kameran, bus-humor. Ja, men jag måste faktiskt säga att Peter började. Han slogs ju och började och kom ju med någon slags liksom pilot där jag jobbade. Ja. Och det var där vi träffades, och så frågade han om jag ville vara med. Så jag måste vara lite tydlig med det. Ja, bra. Sån är jag. Sån är du. Så att han var rätt tid. Han hade ju varit i USA väldigt mycket. Och liksom så han låg lite före där, tror jag. Där körde de ju mycket sånt här. Så att, det måste man faktiskt säga. Han var ju faktiskt först med att göra det på det där sättet att han utsatte sig själv. För det gjorde han ju verkligen. Ja. Det gör man ju faktiskt när man strippar. Jag kommer aldrig glömma. När det kom så var det så kul så att man höll på att svimma. Det var som en revolution. Jag kommer aldrig glömma när jag såg, jag tror att det var Peter som gick in i butik på en ICA och ville ha
laxfitta som det man får. Det är däremot min idé, den är det? Jag tar på mig. Men det är genialt, för att, men det var Peter som gjorde det, va? Ja, absolut. Ja. Jag vet inte om ni har sett den där för sketchen. Ja, han vill ha fittan på en lax, säger han. Ja. Det är svårt att glömma det med ett sånt ord i en sketch. Ja. Men det roliga är att det var ju så kul att vara med, för då var jag en sån här lite så här innehålls då, så vi gick ju runt en hel dag i olika hallar. Så det var ju inte bara liksom laxfisk, det var ju så mycket hur man kunde komma på liksom olika kön på fiskar och kött, och det var ju så här, alltså hade man vetat det, man hade velat gjort en egen serie bara med en kille som gick runt och, ja, det blir ju kul. Ja, det blir kul. För reaktionen är så här, har vi det? Ja, liksom. Men osäkert liksom. Men också så här, vad är laxfitta? Och så här, det är fittan på en lax. Det blir väldigt kul och blir väldigt skitroligt. Ja. Det är världens, det är så här kort en sketch ska vara. Ja. Men vi har ju fortfarande inte gjort den bättre sen dess, så det är för fan 15 år sedan. Men det jag vill visa upp är inte det tyvärr. Det är när du var med i Fågeln Fortet 98. Otroligt kul att se dig så ung. Det är inte så att du ser gammal ut nu. Men du går upp till Faderfra och så får du då en liten gåta. Och jag tänkte att vi skulle kolla om vår panel. Ja. Kan det är sjukt svår alltså. Svår, ja. David klarade inte av det. Jag är vidrigt dålig på gåtan. Lyssna nu noga, Marcus och Hanna. Och ni där hemma också. Kan ni den här gåtan som Helenius missade för 13 år sedan. Vill ni höra dem här igen? Ja, gärna. Ja, mitt första kan man bära vatten i. Mitt andra är något man strävar efter. Mitt tredje är ett halvdussin. Mitt fjärde är en stor dörr. Mitt hela är utförsel av säd. Och det är alltså det är en person typ. Jag vet inte, ni är så svår den här gåtan. Ja, men så svår är det. Alltså det är inte... men ta ni den så kommer jag bli imponerad. Alltså. Nej, jag kan inte. Mitt första kan man bära vatten i. Jag är helt värdelös på sånt. Kommer du ihåg? Jorden. Nej, inte riktigt. Nej. Mitt första kan man bära vatten med. Alltså, det är alltså fyra, det är ett ord i fyra delar. Mitt första kan man bära vatten med, det vill säga en spann. Mitt andra är något man strävar efter, ett mål, spannmål. Mitt tredje är ett halvt dussin, det vill säga sex. Spannmål sex. Och mitt fjärde är en stor dörr, en port. Spannmålsexport. Ja, där har vi det. Ska vi se på svaret? Vi kanske skiter i det. Men jag kommer från Jakobsberg. Alltså, det var ju en rebus, det var inte en gåta. Nej, men det är ju snarare så. Ja. Men man kände, jag kommer att känna mig så jävla dålig ändå. När ung du var där. Ja, herregud. Det var samma lag som Peter Gide. 22 var jag, tror jag. Stämmer det att du var modell och så när du var ung? Nej, det gör det inte. Jag skelade redan på den tiden. Så, nej, men det gör det inte. Men jag gjorde... instruktör. Nej, men ja, det var det aerobics. Nej, men jag gjorde någon sån här konstig så här pin-up t-shirt med en kompis pappa som var fotograf, och då skulle han sälja några t-shirtar till Kina, så frågade han, så då låg jag i så här vita jeans och så där. Men det var en jävla kort. Det är ju fortfarande, men nej, det var ju... det inte. Jo, jag såg det halvnaken när vi bytte om inför någon sketch som jag var på. Då såg jag att den här vacker härlig kropp. Men det är nog gamla meriter ändå, så förort. Osäkerhet från förorten, då tränade man ju lite grann och så där. Men nu har jag ju ett jättebra självförtroende. Eller hur? Det bara låter ölmagen växa. Exakt. Jag skulle vilja dröja en sekund vid ett litet klipp som ägde rum på SVT häromdagen. Vem vet mest? Följer ni det programmet? Frågesporten med Rickard Olsson. Från och till, ja. När det står på så kollar man på det, eller hur? Ja, men det är absolut. Det gör man helt klart. Men du söker inte upp det? Nej, och ibland så är det inte som Bonde söker fru. Det är svårt att kolla på ett helt. Av någon anledning. Jag förstår vad du menar. Det här är alltså en person, en tävlande, som svarar fel, men som sen korrigerar sig när han får veta vad som är rätt svar. Och gör det så skickligt att Rickard Olsson inte ens upptäcker det. Han är ett geni, tycker jag. Vi kollar. Spännande. Just ja. Nyttigheter i nästa ämne, tryck när ni kan. Till vilken grupp vitaminer hör kobalamin? B eller E? Kristoffer? E. B. Du sa B? Ja. Ja, det är rätt. B-vitaminer. Fotbollstränare, Kristoffer? Oj, oj, oj. Jag vet sånt där. Det skulle jag också kunna göra. Lite snabbt. Såg som Tony Orvins lillebror. Har de inte sett det i redigeringen och bara kör... Alltså... Ja. Men vi ska kolla på det igen. Ja, visst snyggt. Ja. Och kolla nu när han ändrar sig och sen hur han mumlar för sig själv. Mm. B-vitaminer. Alltså, vi kollar på det en gång till. Kristoffer. E. B. Du sa B. Ja. Ja. B-vitaminer. Fotbollsträning. Alltså, han tittar liksom inåt. Nej, men det är så imponerande. Han har liksom B-vitaminer. Men fasen vad han har ljugit sina dagar. Han kan inte ens tänka. Lögn är framgång. Han har inte ens den här att han flackar med blicken uppåt som alla säger att man gör. Utan det är bara... Men han ser lite inåt. Farlig ut också. Ja, det gör det. Lite farlig. Men vi ska ringa upp till Erika Olsson. Har ni hans nummer där ute? Han bara,
Det är snyggt han säger efteråt också. Vitamin. Som han liksom, men han måste ju efteråt vara så svettig. Hallå, Rickard. Tjena. Hej, stör vi dig? Nej, absolut inte. Var är du någonstans? Jag ringer ut från ett viktigt möte här. Ja, sån är du. Vi har David Helenius här, ni kan hälsa varandra. Hej Rickard. Hej. Hej David. Vi har just tagit del av det här, det är ett magiskt klipp när en tävlande fuskar sig fram till poäng i Vem vet mest. Ja, har du sett på fan alltså. Ja, är du upprörd? Nej, alltså gör man det så där nästan kliniskt och så här, det är sån här, lite som Dexter, seriemördaren, alltså det helt utan reaktion. Ja. Säger, då tycker jag alla bonör. Det är imponerande hur han gör det. Ja, jag själv hade man ju darrat på manschetten naturligtvis. Och, ja. Var det EU sa? Eller var det B du sa? Ja! Men ingenting sånt. Händer det ofta att folk fubbar i Vem vet mest? Nej, faktiskt inte. De är väldigt... jag tror det är första gången, måste jag säga. Men när märkte ni det? Jag märkte det inte först. Jag såg det på Twitter här i veckan. Ja, så pass. Ja. Jag fick någon sån här, han sa E, inte B. Jag har spolat om det flera gånger. Men hur gick det för honom sen i hela programmet då? Han vann ju inte finalen, va? Nej, så som tur var så han fuskade, men förgäves. Ja. Men i den takt som ni spelade in, du måste möta rätt många underliga kufar i det här programmet. Ja, det är en av de roligaste. Jag går runt och pratar med alla 12 innan vi ska spela in. Och ja. Producenten brukar skrika, för jag fastnar alltid i de här samtalen. Jag tycker det är så roligt att prata med. För någon vecka sedan så hade vi en kvinna som jobbar inom hemtjänsten i Köpenhamn. Ja. Och så frågade jag, men är det inte så att ni köper porr till gamlingarna där i Köpenhamn? Jo visst. Om de vill ringer vi till prostituerade också. Nej. Och det visste inte jag att man då liksom som hemsamarit var liksom, ja hej, det var från servicehuset på djur här. Har ni någon som kan komma hit och knulla på Åke? Men Rickard, när kommer den showen vill vi se? Ja. Det blir väl när du bara pratar. Ja, det är bra. Mm. Rickard, jag vet att du ska hämta upp ditt barn på dagis, så vi ska inte störa dig längre. Tack för att du tog dig tid att prata med oss. Det var så lite. Ha det så bra. Hej. Underbar människa, Rickard Åsson. Ja, han är snäll. Hon tycker om. Ja. Nu tänkte jag att vi skulle... Jag vill dela med mig av några tips. Jag är ju lite så här sociala medier-kunnig, du vet nu. Jag har Twitter och så. En självuppnämnd expert. Ja, skulle jag säga. Det får man säga. Ja. Du har inte Twitter, va? Nej. Har du Facebook? Synd! Men Twitter, nej, men Twitter börjar faktiskt bli lite Facebook. Sugen på... Ja. Nej, det har inte. Nej, det är ju bara de som kapar dina identiteter där. Nej. Twitter bara blir sugen på. Men jag känner också så här, på riktigt. Det här, händer varje vecka. Jag tror att man kan kasta den åt helvete. Men jag tror att man ska göra det. Ja. Säg. Ja, men Twitter börjar bli lite sugen på. Men sen, jag är känslig för det där. Okej, nu gör man en talkshow. Det har alla gjort och lyckats med. Men sen finns det ju några som är... Du är störst fortfarande på Twitter, va? Ja, bland de största i alla fall. Folk blir vanligare. Det förstår jag. Ja. Nej, men att finns det några som är jäkligt bra på det och... Det är du ungefär... rädd att du inte ska få så många followers? Nej, men när man inte är bra på det är som att de ringer och frågar om man vill vara med i parlamentet. Det är, så här, nej, men det är för sent och det finns andra som har redan gjort det. Det är deras liksom, bana på något sätt. Det blir så här, Olle Ljungström idag som har gått med, det är ju skitspännande. För han kommer tillföra något annat. För han är inte riktigt likadan som alla andra som håller på. Vad skulle du skriva om? Är Olle Ljungström fake, jag vill bara säga det. Om han kommit fram till det. Det var, är det? Ja. Fasen, det var tråkigt. Men nåväl, jag vill i alla fall ge några sajttips. Jag har skannat nätet. Det var där vi var. Och jag vill då liksom dela med mig av det som jag följer då på internet. Det första är en världsrekordsajt som heter Recordsetter. Har ni varit inne där? Det går ut på att man helt enkelt, vi har en bild på den tror jag. Det finns olika rekord som man då filmar med en tidtagare och sen så lägger man sen lägger man ute på sajten och så får andra besökare försöka slå det rekordet, så blir det som en stapel då så att man blir bättre och bättre. Vi har ett rekord som är största nagelhögen, har vi en bild på den? Ja. De har samlat naglar. Det är alltså världens största hög av naglar. Inte ett dugg egentligen. Nej. Det finns en som har en ganska också. God råka. Ja. Så finns det en person då som har kommit på idén att han skulle då vilja ta ett rekord där han på så kort tid som möjligt dricker med någon typ av sugrör upp en tabaskoflaska. Vi kan se hur det ser ut då. All right, Joe, you tell me when you're ready. On the beep, all right? All right. Ready? Mm-hmm. Get set.
Ja, han gick ut för att ta lite nypad frisk luft, sa han där. Ja, men fy fan. Men en sån här sajt kan man bli besatt av. Ja, men det är verkligen sant. Och man blir ju belönad. Alltså när man gör sådana där grejer. Är det någon som försöker slå det där tabaskor? Ja, det var typ fem andra som hade tagit 9 sekunder, 10 sekunder. Och han vann då det här. Så nu är det han som leder. Men andra filmar ju sig själva för att kunna slå det. Ja, det chattar de så här, vad hände sen i magen? Och ja, det är ett chattforum så här, hur mår du nu? Och vad hände? Och sen är de väl ärliga att det är tabaskor. Det går att byta ut den här, men det tror inte de gör. Ja, men, det är här, man ser, innan här ska berätta, man ser att, att den är oöppnad. Det är plastfolie runt som man öppnar upp. Så det känns som att den reaktionen går inte att spela. Nej, det var ju rätt bra reaktion tycker jag. Man ser hur det fräter hål i magen. Om jag inte twittrar, då ska jag fan testa tabasco. Ja, eller detta kanske. Vi kan prova allihopa när vi sätter en person. Man blir ju sugen ändå, eller hur? Man blir det, ja. Varför blir man det? Ja, men det är någonting i tävlingsinstinkt eller hur? Som gör att man blir sugen i huvudet. Det är därför ni blir sugna på det. Kanske kommer vi nu efter det här klippet att prova om vi klarar av det här bättre. Det är en person som har tagit rekord i att stoppa upp ett finger i näsan väldigt långt. Vi tar en titt på det. Hi, my name is Joshua and I'm going to set the record for deepest insertion. A finger into one's own nose. This is the fingers I'm going to use. Ready? Alright, I'm gonna mark it. Okay. Och där mäter han, ja. Mäter han och har sig. Sjukast jag sett. Utan överdrift. Och nu, du sitter helt David Hedelius, varsågod. Men jag testar gärna på riktigt. Han har rekord i att ha världens längsta finger. Men det var så mycket med honom, för han såg ju också ut som Peter Magnusson när vi utklädd till Vickan. Av någon anledning. Och att lingfingret var det längsta av fingrarna. Ja, liksom. Det var stor fel till med den här killen. Det men är inte lite grann som i navel och sånt där just när det liksom alltid är David. Ja, men vad då ska du testa det här nu? Nej, men om alla ska göra det i så fall. Okay. Ja, men vad ska... Nej, men alltså, jag tror att det är stopp. Men har du linjal och penna och grejer? Men vi gör något typ av märke så här. Nu gör jag så här. Jag kommer till dig. Nej, det var ju liksom bara... Nej, gud. Ja. Oj, oj, oj. Ja, det ska vara en musikrecensent för sådana länge. Akta dig, Hattos. Det kommer ju börja såhär. Det kom också en snorkråka. Det kommer bli fantastiskt. Du har ju någonting att falla tillbaka på. Ja, vad säger du? Okay. David. Damerna först egentligen. Alltså, det är ju jätteont också. Aj. Jag tror försiktigt. Ja, det är bra. Snorkråka kommer. Ja, du har ju någon liten grej. Och nu. Krossa tältarna. Oj. Ja, men gud, man ser fingret upp i näsan, upp i ögat. Nej, det var ju någon som var honom. Okej. Fan, jag måste åka till SÖS. Jag tror bara att du har näsblod. Jo, det är riktigt. Gud, vad hände sig där, va? Alltså jag säger bara det, i det här programmet. Ja. Jag vill inte lägga mig på någonting. Men Alex, jag måste säga att du måste nästan göra det igen. För... Men jag lovar, det går, jag har ju kolla här, på min näsa. Ja, nu ser jag. Ja, du har andra grejer i näsan. Nej, men den är helt... Ja, den är liksom fel. Helt skev. Alltså, får in den här. Nej, men jag tror inte man ska pressa. Jag vill inte lägga mig i på något sätt, men jag tycker det ska bli min stående punkt här. Ja, ja. Men det är bra ändå. Just, som Luke hade arga leken, ja, och vi har upp näsa och fingrar. Innan igår. Ja. Gud, vad roligt. Okej, vidare då. För det finns ju då en vilja hos folk att alltid sätta rekord och samla på saker. Ja, och sådär. Nu gick jag in på min bror, alltså producenten, kallades frus blogg, Anita. Och såg ett inlägg som började med att hon visade upp en ask. Som hon hade hittat när hon städade ur sitt badrum för att hon ska flytta. I den här asken så är det då något som Kalle samlar på. Och det är alltså, vi kan ta nästa bild. Han samlar på navelludd. Det här är alltså sant. Alltså, när han då kommer hem ifrån jobbet så har han då haft en tröja på sig någonting. Eller någonting, vad som helst. Och så tar han liksom tag i sin navel, gör lite runt så här. Och så får han upp lite ludd så här. Sjukt. Ja. Och sen så tar han det i asken. Och sen så samlar han det år efter år efter år. Men hur länge har han samlat? Det är hårstrående skit. Ja, jättemycket. Kan du komma in och förklara det igen? Har du ja, men det här är inte på riktigt. Det här är fullt äkta, men på riktigt sant. Kalle. De påstår att, att det måste vara fejk, men det är sant det här, eller hur? Det är... stämmer. Jo, men det är sant. Det här vi hörde. Det är sant, det tog två år tog det där, men nu är det bort, nu spolar jag igen. Min fru... Men håret då? Vad kommer det hänger med hår. Ja, jag såg att det är ju långa hårstrån.
Men jag trodde att du skulle liksom spara och att det skulle bli en festlig mössa till. Men nu har du ju i ja, där. Men alla har ju i. Ja, du har väl en djup nå. Åh, herregud, du har gräs. Det får ni somna. Ja, men kolla. Ja, ja visst. Men det här är den äckligaste bilden jag tror jag någonsin sett. Men du, alltså, jag måste fråga då. Dina förfäder. Du har tjejer innan Anita. Det kan vi vara ärliga med att säga. Ja, precis. Men det här börjar jag med när jag träffar henne. Det här är bara hennes bugg. Varje tjej har liksom spolat ner den här i toaletten. Vad sa Anita om detta? Hon var jävligt äcklad, men hon tar ju ändå i det. Vilket det är så sjukt av henne att hon tar tag i ditt navelud som du har haft i din navel under 2 års tid. Det är kärlek. Men det måste ju ha hänt enklare grejer än så i och för sig. Men man konstaterar att du ofta har blåa kläder men du kan busa till dem i vitt. Du ser, blåvitt fotboll, ja. det är det. Ja. Men det är mycket. Men jag trodde som sagt att du hade något mål med det, men så var det inte. Nej, jag hade ett mål, jag skulle virka en vante till min dotter. Nu fanns dottern och nu vill jag inte utsätta henne för. Och så spolar hon ner, det tycker jag ändå var lite. Men det är ju en sinnessjuk idé. Gud. Går vi vidare? Ja. Men vilken sinnessjuk idé att spara navelut för att virka en vante till sin dotter. Då är man ju störd i huvudet. Ja, det är någonting konstigt med det, men ändå så här... Det är samma sak som att spara de där naglarna. Alltså det är samma, ja, navelut och naglar. Ja, liksom, det. Men det är ju värst att det är din lillebror också. Ja, det är så. Han måste ha mycket fritid. Ja, det tror jag att han har. Ja. Men jag vill tacka dig, Alex, för att jag får vara med i programmet. För jag skulle aldrig få uppleva något sånt här. Varsågod. Speciellt. i mitt liv. Recordsetter.com, en sajt som ni kanske kommer att besöka. Jag får ont i näsan, så jag ska... Dags för mitt andra tips. Jag har jätteont i näsan. Mitt andra tips är en sajt som heter Blackboards in Porn. Där man fokuserar på... Det blir bara bättre och bättre. De svarta tavlorna i porrfilmer som utspelar sig i skolmiljö. Mm-hmm. Det är ganska många, ni vet. Ja. Som bygger på det här med sexig lärare. Jaha, de svarta tavlor. Okej, nu är jag med. Så här, vad står det på dem egentligen? Är det en sajt som har... De ägnar sig bara åt detta. Mm. Det finns några exempel. Vi kan ta fram en bild där. Det här är då från en porrfilm. Mm. Och då har de då kontrollerat så här, vad är det här för typ av uträkningar? Och stämmer de? Ja, eller om det bara är larv. Okej. Och det här är då en här säger de då att grafen är korrekt utförd, men den är inte positionerad rätt och betyget då är 5 av 10, det vill säga den här grafen där. Aha. Vi kan ta nästa bild. Det här är då ett kemi. Herregud. Ja, det ser här, det är verkligen, ni förstår vad som kommer hända här snart. Ja, det här är kemiska formler och de säger då att det är ett frustrerande, inkonsekvent sätt att skriva ner kemiska formler. Rather sloppy, säger de. Det är alltså en engelsk sajt. Ja. Och han är så äcklig, hans tunga där på något sätt. Ja, det är en jävla trist. Det var äckligare än navelund. Det är en jävla trist. Och så ska vi trycka på... Där har vi då... och det här är väldigt elementärt. Det är ganska ett basic. 1 plus 1 räcker med 2. Ja, här vet man ju att det inte är så här... men det är inte en äkta skolmiljö. Liksom. Ja. Det ser lite fejkat. Ja, det är fejkat. Men... Det är i alla fall en korrekt liksom, uträkning. Man ska ändå få skolkänslan för att få komma in i detta porr. Men när de har upptäckt att titta på den här tavlan, det är verkligen, alltså, då har man verkligen tröttnat på porr. Ja, exakt. De verkligen. Gått över. Ja, nästa då går man in på bakgrunden istället. Ja, men typ. Ja, det måste hitta något. Och bilden med 4, porrfilm i skolmiljö. Här har vi då en geometrisk formel som är fullständigt korrekt faktiskt. Ja, men här tycker jag man gillar allt på något sätt. Eller gör man ju. Här första gången man känner så här att, jo. Och nu tycker vi på play så ser vi filmen. Där såg ju Kystarna Hedlund ut för 10 år sedan. Ja, det gjorde vi. Men det är ganska imponerande, för det här är ganska avancerad form. Jag tror du blir glad. Ja, men där var way out of line, David. Ja, förlåt. Kystarna Hedlund. Skulle ni kommer ni gå in på den här sajten? Ja, den här Blackboard sajten är så smal alltså. Det är ju... verkligen smal fetisch om man ska ha då. Jag tycker det är imponerande att de orkar och hur många porrfilmer var de inte har sett. Hur liksom, hittade eller, du den här sajten undrar jag? Ja, det är en lång historia. Men... det är du som ledsnade på det som hände i förgrunden. Jag skannar ju nätet efter allt och hittar detta. Mitt då tips nummer 3 på sajter som jag vill rekommendera är felsjunget.se. Har vi någon skärmdump på den? Det har vi kanske inte. En sajt där man då, där är den. Där man då bidrar med historier om låttexter som man trodde att de var när man var barn. Ni vet hur det kan vara sådär. Och de har då satt ihop ett klipp, en film där de då visar vanliga exempel på som folk har skickat in. Vi kollar på det så får ni se om ni känner igen er från er barndom. Mm. Checka Petter. Jag brinner för det här permanent. Aldrig för stunden
bunden med kärlek som cement. And it goes, that's my cool man, I can't take it off. Man känner för Phil Collins, han har väntat på snömannen hela sitt liv. Ja, men det hade kommit. Ja, och nu känner att det är något i luften. Ja, men är det inte fantastiskt kul det här? Det är ju jättebra. Alltså, det var det bästa. Jag börjar bli så lite, börjar tänka på så här, är det där Karin Norlén snor allting? Ja, verkligen. Jag skriver om. Ja, men det är så underbart, man minns, ja. Man minns tillbaka, tillbaka slungad 30 år i tiden. Ja. Har ni själva minnen från när ni har sjungit på Gnola? Jag var jättedålig på det. Alltså, jag har varit väldigt så här, älskat texter alltid. Och så, men de engelska texterna var ju väldigt svåra. För det fanns ju inte... Alltså man kunde inte få tag på texterna på samma sätt heller när vi var små. Ja. Så det var ju bara att köra liksom. Ja. Nej, men jag hörde säkert ibland att mitt skratt skar sig ibland. För jag är fortfarande otroligt osäker på några av texterna. Du såg lite förvånad ut på Final Countdown. Ja, och titta, nu var det tydligen garvdags. det är många som säger till mig just till mig. Så här, jag har läst lite grann, apropå det på Twitter och sådär med musik och allting sånt där. Jag gillar ju väldigt mycket musik. Men det är väldigt svårt för alltså, texter som jag inte liksom tycker om, inte tycker om låtarna. Ja. Vissa kommer ju ändå ihåg, fast man, det måste ändå, liksom, jag vet inte hur det är med dig, som verkligen håller på med det, men det måste betyda något för att kunna komma ihåg texten. Så är det ju. Ja, det måste vara melodi. Men har någon exempel på någonting? Ja, säg. Om jag har fel, hör ni, jag kan ju börja, jag har en annan. Ja. Okej, okay, den här låten. Jag tar den som jag sjöng den när jag var liten. Mm. Fucking on the street. Na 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 fuck. Det är den. Pappa don't preach. Oj. Det var ju riktigt. Jag var osäker på vad det var. Ja. Why not? Hur gammal var du då? Jag vet, då kan, alltså, 85, 84. Jag var så 7-8 år. Ja, men jag hade den där som jag sjöng så här, hey you the rock silly crew, sure I am Mickey Mickey Mimo. Och det var också till hur länge som helst. Hur är den, Marcus? Jag vet inte vilken låt är det. Jo, det kan det väl. Är inte det Rocksteady Crew? Scott. Nej, men nej. Hey you, the Rocksteady Crew. Mickey Mickey Mouse. Nej, du ser. Jag tror att du kunde. Ja, jag ska kanske kunna, men jag vet inte. Jag får det. Ja, det var lite som när vi sjöng på musiken. Ja, då säger han. Jag vet tjejen Miklas som vi sjöng på musiken som jag kommer ihåg. För att hon gick och sjöng på den här låten. Hon bara så här, där satt en liten äcklig kar och sjöng för alla lej. Och jag bara... Vad sjunger jag? Jag minns det så väl. Hon bara, men där satt en liten äcklig kar och sjöng för den alldeles. En liten nektergal far. Ja, det var bra. Gud. Ja, bra. Ja, det var ju också. Marcus, har du några exempel? Nej, men jag har ju ett vanligt missförstånd. Om ni vet Bryan Adams Summer of 69, så har ju alla sagt i alla år, eller man tror ju att den handlar om en sommar som hände år 1969, för den är lite nostalgisk i sin ton. När jag var lite mer sådär sexuellt intresserad när jag var yngre så var jag övertygad om att det handlade om den sexuella ställningen 69an som du kanske kan förklara för ungdomar. Ja, absolut. Ja, men det är den bara. Ja, han vände sig. Ja, absolut. Ja. Men en konsert i Stockholm jag såg för några år sedan så avslöjade Bryan Adams att det är om den sexuella ställningen.
Nej. Så nej. Det, jo. Så den blir ju lite mer barnförbjuden den. Ja. Summer of 69, det var sommar fylld av liksom, ja, det var första gången han genomförde en 69 helt enkelt. Ja, det var så. Ja. Och där har du ändå har du fått många så här som har skrattat åt dig när du, eller var det någonting du hade för dig själv bara? Eller har Bjurman skrattat åt dig? Nej, men det var ju inget man tänkte ju att Brian Adams kunde väl inte vara så snuskig. Nej. Och så, men jag fick rätt, det var. Så min unga hjärna uppfattade saker rätt. Till så fick du då, alltså alla andra berättar om när de har gjort bort sig, men du vill berätta när du egentligen hade rätt. Skrivit historia. Ja. Men det var snyggt, man tänker, nu kommer han, nu har han distans. Nej. Bra, Marcus. Vi är tre personligheter, jag är kritiker. Ja, det är väldigt imponerad av dig, Marcus. Alltså, felsjunget.se kan rekommenderas. Nu är det dags för dödslöpsleken, det som vi ser mest fram emot på hela veckan. När vi då presenterar, vi utgår från att du var död då, David, vi är ledsna för det. Ja, det är den punkten. Ja, vi sörjer denna död och vi då ger dig tre olika val att dö till. Ja. Vi utgår från att det kommer att bli löp när du dör, om du dör. Ja. Eller du kommer dö någon gång, då blir det löp. Ja. Ja. Och då vill vi då ge dig tre alternativ. Lillskavlan död, som vi då utgår för att du liksom har någon typ av komplex till den stora. Just det. Ja, och det här. Tråkig bild, döds. Det ser ut som att jag också har fått, att jag är sjuk. Ser ni den här på bilden också? Att, nej, usch. Ja, det ser mer ut. Ja, men det här är ju typ en vecka innan kräftan tog dig. Ja, exakt så. Det är den första kommentera bilden första gången. Ja, men den är ju redan bara en liten kommentar. Den är liksom lite för kul för att jag ändå ska tycka så här, nu är det nog några ledsna i alla fall. Men den är väldigt förklenande mot dig. Alltså att, att du dör och sen så blir du då kallad för lillskallen. Ja, det är ju fruktansvärt. Ja, det är det verkligen. Du vill väl vara mer, något mer än det i livet? Den där säger ju mer om min dåliga relation till Aftonbladet än... Ja, det är exakt. Men de säger, han är död, men vi trycker till han en sista gång. Ner i graven bara. Ja, ner på, precis. Sen är det också då så att du då... Ja, man kan ju utgå från att du har ju också en känd fru. Absolut. Som hon hamnade, ja, vi läser bara. René Whiplash skadade bilkrock. I bilen fanns också maken som dog. Så att det är som att man fokuserar mer på den verkliga stjärnan i ett förhållande. Det är när jag har kört Let's Dance återigen 10 säsonger för mycket. Ja, att det är så här, men om man är trött, det räcker inte. Man orkar inte hjälpa sig. Jag måste ju se den sista där. Alltså. Nej, jag tycker nog, liksom, vi tar nästa. Han vill ju ha sitt egna liv. Det här... att det är roligt. Du vill upp på en högre nivå. Du var inne på det här med att... TV läggs ner, Helenius död. Ja, just det. Nu lägger vi ner. Nu är det då, om du var inne på det förut, att Aftonbladet ska trycka till det en sista gång. Det här är då, om man tänker sig en rubriksättare som har stört sig på dig i många, många år. Mm. Och som egentligen får chansen att berätta för världen att du har dött. Och då är det en ganska normal rubrik, men sen så... Ja. Brinn i helvetet din äckliga jävla fitta. Undrar vem det där skulle kunna vara på Aftonbladet. Det blir någon som har stört sig. Han var väldigt seriös faktiskt. Allting det här är vettigt liksom, men det är bara det här som man studsar på lite grann. Ja, då undrar jag vilken, för du kommer då få ta med dig hem en av de här. Är det så? Och ha i toan eller på dörren. Kan man inte få ta hem alla tre och sätta upp i min sons rum? Jo, det kan du få. Ja, det är bra uppväxt. Men om du lovar att de hänger på sonens rum så kommer det här, men alltså, jag... Det här förbereder du på sonen. Ska jag säga vilken jag föredrar eller? Ja, det vore kul att höra. Ja, men helt otippat så blir det ändå den här på något sätt. För att det är, man vill ändå att det ska bli så på något sätt. Och man vill ändå ha, man vill ha någon fiende. Det är någon som störde sig på laxfittan. Precis. Och ändå så här, det är synd, men det är ändå lite humor i det. Ja, bra. Nej, men bra tycker jag, på riktigt. Jag tycker att de var bra. Roligt att höra. Lite svettig. Ja, lite faktiskt. Okej. Vi har då förra morgonen, när du var med sist, så hade vi något som heter Marcus recenserar som vi har tagit bort nu. Som går ut på att Marcus recenserar en kontemporär låt av ett eller annat slag. Jag vill ju inte att den är inte på väg tillbaka det segmentet. Det precis där den är. Nu är det nypremiär för detta. Den låt som Marcus ska få recensera är... Det här är ju en stor sak egentligen, för det är alltså en comeback för Erik Camarillo, hans nya singel som heter Fy fan. Och så här går den, och alla ni får lyssna och betygsätta 1-5. Hopp. Det har skrivits tusen rader Karibongens knapar brista när mitt hjärta öppnar.
räcker det. Det är den tid Marcus får. Fy fan av Erik Amarillo. Ja, det märktes att den hette det, ja. Ja, du är Sveriges främsta musikrecensent. Ja, du säger enligt dig i det här programmet. Ja. Mest kända i Sverige och allting. Du borde kunna omedelbart säga det här bra eller dåligt. Jag skulle säga godkänt. Ja, det är godkänt. Ja, jag skulle sätta en två på det. Vad jag inte får ihop med Erik Amarillo, det är hans ålder och utseende med en tonårsmusik han gör. Ja. Mm. Det är lite som att man är en väldigt föråldrad tonåring. Lite grann som Bingo Remers pappa lite grann. Ja, lite som Peter Magnusson i roll, som Vickan skulle spela in. Ja, jag förstår vad du menar. Vad hette singeln innan nu? Han gjorde han har gjort en släppt en till innan den här. Jaha. Skrattar jag här. Ja, herregud. Jag är chockad. Jag är gammal. Jag kommer inte få komma till din talkshow i första taget, kan jag säga. Han har gjort det, men man tänker ju som du säger att det är ju, de ska ju kunna dansa till den. Liksom. Ja, precis. Den börjar ju väldigt. Man har hållit på ganska länge och hållit på och hattat runt en massa olika segment. Om jag nu ska vara sån här musikmänniska. Och sen så har han ju hittat. Segment med tv-språk. Ja, okej. I olika genre. I musikbranschen. Men då har han hittat det tonårsfacket. Nu har han hittat det, och det är det första som har funkat för honom, och han har ändå hållit på i jättemånga år. Det kan man väl säga. Mm. Så det är väl därför han biter sig kvar nu. Det är bra. Alltså, betyg 1-5, ge bara fort då. Mm. Ja, men alltså jämfört med första som är ändå så här, men det är väl en, som du säger där, en, ja, men jag säger en trea. Trea, bra. Alltså, det här var väl riktigt bra, tycker du? Ja, nej, men mer än godkänt är väl en trea på Aftonbladet. Det finns förklaring på jag försöker justera det. Jag är stor fan till första och till svenska låtar överlag, men jag tyckte den här var lite seg. Två, säger två. Jag. Ja. Alltså, men det är lite svårt att få ihop honom. Det är jättesvårt att veta vad man ska tycka. Men det kommer säkert bli en... Först, men, och jag tänker så här, jag som har då en 8-årig dotter som sjunger Vill du ligga med mig då hela tiden. Ja. Och sen så nu kommer hon också svära. Så att han är liksom, går i bräschen för att lära våra barn snuskiga och det, saker. Det hedrar honom. Ja, det tycker jag också. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Att han lär. Men jag Vill ligga med mig då är ju, det var ju en sarkastisk, ironisk text som har blivit mest väldigt missförstådd. Ja, men det här är också det om man lyssnar till det. Ja, men det är det som är så svårt att bedöma honom, för att man måste liksom lyssna vad han sjunger i, har jag upptäckt. Mm. Först avfärdar jag honom bara som en jävla pajas. Vad gjorde du? Recenserade du första låten? Nej, men jag har skrivit elakt om det. Ja, du har det. Ja, det var inte mycket där. Marcus Larsson varje vecka kommer... Jag ska ge honom en andra chans. Han kommer att varje vecka att recensera Erik Amarillo här på... Men det är inte sagt att jag inte tycker... Samma låt. Kan vi ta hit Erik Amarillo? Det borde ni. Jag har träffat honom. Han är jättetrevlig. Ja, men det är han verkligen. Superödmjuk. Det gör mitt jobb ännu lättare. Ja, det förstår jag. Dags nu för vårt sista moment som är tvångsfrågan. David, det går ut på att våra panelgäster ställer en lite jobbigare fråga till dig. Och jag är främst nyfiken på Hanna eftersom ni är ju bekanta. Du borde kunna klämma åt honom, känns det. För det ska bli en ny start där vi ska få tillbaka vår vänskap. Precis, så det kan bli jävligt kort. Men grejen är att när man har känt varandra så här länge också så är det så här, det finns ju inget som är så här, känns så tvångsmässigt för mig. Så att då är det istället, tänkte jag så här, om jag inte ställer en fråga utan istället kommer, jag kommer be dig göra en sak som du då ofta. Och inga fingrar innan så. När vi precis lärde känna varandra, när du var nyutexaminerad skådis från... Kalle Flygare. Du känner redan det där. Så jävla bra uppbyggnad. Så hade du... Alltså vi lekte ofta en lek som vi kallar för sångleken. Ja, det gjorde vi. Ja, det var det där kvinn och så sjöngs det sånger. Vi tyckte det var hur roligt som helst. Okay, men det hamnade vi alltid på när du sjöng Det är brådis, Dave vill bli skådis. Ja, kan inte du sjunga den då? Alltså om sig själv då? Ja. Men det måste, apropå distans, det måste vara berättat. Det var faktiskt när vi skulle åka upp till Åre någon gång och så hörde vi Niklas Strömstedt på raden. Så, hur svårt kan det vara liksom att skriva en låt om sig själv? Och då skrev du skitsnabbt och det gick ut som Kalle. Så det skulle vara någon slags ironi i det. Men då, den är rätt klatschig ändå. Den är bra, den är bra. Men minst lika bra. Problemet är att jag är lite för gammal, för i låten är jag 23. Men det börjar säga, jag är idag 23. Det kanske undrar vad jag menar med det. Nu ska jag berätta vad jag i livet gjort. Till exempel var jag bott ännu segare starten där. Uppväxt i gamla Jakan jag är. Det var för övrigt där första gången jag blev kär. Hon var modell och gick min spanska grupp. Men hon tyckte tydligen jag var hemma. Och så refrängen. Ja, det är bra, det är stund. Det är sax i den. Dave vill bli skådestund. Och sådär. Bra. Så det var, men det är otroligt. Men nu alla tänkte så här, att nu att det är så här, att det var så att det var min dröm. Och du gjorde en låt om. Så det är ju superpinsamt. Var det din dröm? Vill du bli skådis?
Ja, men då tror jag, ja men då vill jag nog, ja, det. Ja, men så, då, så det att, var det jättebra skådespelare. Ja, jättefin. Ja, men nej, men det, ja, men det är det verkligen. Ja, men alltså du är ju, alltså men det är så här, en kommersiell skådespelare. Du är ju en av de få som bara säger jag är programledare och jag är en bra skådespelare, jag kan vara kul, jag kan, alltså så här, så du har ju många, alltså så att jag tycker att jo, idag så är det ju roligt med låtarna. Nej, liksom, det får jag säga. Och man kan också, det kanske är dags att bestämma sig. Det var ju ändå den här alldeles nyss. Så det kanske inte. Bra fråga och bra väl. Ja, bra sång. Jättebra, måste jag säga. Du får 4% Ja. Marcus. Kommer jag dra ner nivån här? Jag, ska, jag kan avsluta sen med programmet med och sjunga slutet på låten som handlar om att jag får jobb på TV4. Vi kan spara den. Kan ja, tisa med den. Ja, jag kan slutet på den. Kan tisa med den. Den är sjukt lång. Ja. Den här frågan tror jag du vet svaret på. Så. Mm. Ja. Du är ganska kort som skådespelare betraktat. Mm. Men är du välhängd? Om jag har stor snopp. Mm. Nej men alltså helt allvarligt tycker jag. Jag är sån jävla, alltså jag är ju en 3-0 människa. Okay. Och till och med när det gäller snopp. Men jag är så mycket så här 3-0 i så här, men vi hade ju alltså betygssystemet, så kan jag vara lite trött på mig själv att jag alltid är så här. Men det var jättefint så här, om man tycker så här, du sa att jag är snäll och liksom så här, jag brukar alltid tänka på så att jag är väldigt så här så där. Mm. Och när man hade 3-0 i skolan då så tyckte jag alltid var så här, man då hade det var ju bättre att ha 2-1. Ja. För 3-0 är så här, jag vill fast jag kan inte. Ja. Och att det alltid är så där lagom. Och när du, jag tror så där, det finns ju de som har jättestora snoppar och så där. Men jag tror att jag också är så här, det är så, nej, jag ska vara lite stolt. Varför dag idag? Onsdag. Ja. Lite över medel. Men det är inte så att det är trångt och liksom så här att jag inte kan sitta och liksom så där. Men det är absolut inte. Men sen sen är det lite grann så den att vi är inte så gamla så den har inte slutat växa än eller. Nej. Den slutar snoppar växa. Aldrig. Men så efter döden fortsätter de ju. Nej. Men hur är det mer, får man ställa emot då? Ja, det måste vi. Hur ser ni då på era, om man ska prata kön så här i webb-tv. Det är ju svårt att recensera. Du är recensent, men det kan vara svårt att recensera sin penis här på onsdag. Ja, det var lättare förr när det fanns något hopp om tillväxt. Ja, det var så. Ja, nej, men jag skulle säga att det är ett klassiskt mittfält. Ja, det är så där också. Ja, varken från eller till. Jag tror jag precis, skulle jag ställa mig bredvid Peter Magnusson så skulle jag nog titta med förskräckelse. Men det är någonting som du pratar mycket om. Peter Magnusson då, liten eller stor? Jättestor. Ja, och vad är det? Det har jag hört flera gånger. Så att, jo, men den är ju stor. Men jag har ju sett den vid något tillfälle. Den är har ju du väl, sett ja, det går ner till knävecken alltså. Och det är att jag ändå har sett den och jag säger lite över medel. Får man ändra? Ja. Ja, då är det du kvar. Ja, det var trevligt. du måste ju också. Ja, okej, jag. Nej, men det är svårt att säga. Men det som är kul i alla fall när det handlar om min snopp, det är att Leif G.W. Persson har fått för sig att min snopp är jättestor. Han har hört det har ryktats om det på något sätt. Så han brukar ibland ringa mig och säga, jag har nu hört om hur stor din kuk är. Ja, jo. Och sen så... Och jag bara, han brukar ringa mig och säga... Men det är också medan han recenserar böcker. Och sen så var jag på restaurangen och då kommer han någonstans och då kom han in och han bara Alex. Jag går fram till mitt bord. Så han, jag blir väldigt alltid glad när jag ser honom, för han tror liksom att han blir så här, åh din jävel, jag vet nog vad du har för någonting. Och vem har berättat för dig? Det vill inte han berätta såklart. Nej. Så att, och det verkar som att det stämmer. Han har kontakter i Säpo. Har Leif G.W. rätt då? Så nej, om någon frågar det brukar jag säga så här, att jag säger ingenting. Det är ett ganska trevligt rykte att ha bara. Ja. Tills man blir avslöjad. Ring G.W. och kolla. Men nu har vi alla talat. Är det fitta stor? Det är Leif G.W. där. Vad det är fitta stor. Nej. Okej, vi stryker detta. Nej, men de hade linjaler och grejer här. Dags nu att runda av. Han ska först avsluta med TV4-låten. Ja, men du kommer att få göra det till eftertexterna, tänker jag. Ditt program heter Helens hörna. Det har premiär på fredag klockan 21.30 efter Idol. Ja, efter Idol, ja precis. Nu var det sagt. Tack panelen. Tack David. Tack nu ger vi er. Vad heter låten? Den heter Din brådis, David Beskådis. Ja. Och så här slut. Och såg du framför dig TV4 då när du var så ung? Nej, men jag hade precis varit på liksom något programaudition där och hade fått ett jobb, ett barnprogram där som hette Rallyplaneten, när jag sprang kring med flugan med Sofia Wistam. Otroligt. Och den kommer ni få höra slutet på. Till texterna, eftertexterna. Ja, tack för att inte. Nästa vecka är det vadå? Läckberg, är det så?
Läckberg och Martin Leijon. Det var jag sa fel förra veckan. Varsågod. Hörs så det regnade, vi vill bli skådis. Och sista versen då. Jag börjar springa runt och söka skådisjobben. Men det blev oftast bara nobben. Men en dag till TV4 jag gick. Och ett programledarejobb fick jag. Det var inget snack. Så det är lite sax igen och trummet. Jag skulle springa runt i rutig fracka. Det är brådis. Sådär. Ja, vi vill bli skådis. Gud, det har hänt mycket idag. Det är finger i näsan, hur stor är penis, någon jävla låt och vad ska jag göra? När kommer man komma tillbaka?